Jag heter Klara, jag är 27 år gammal och vi kör lite lösnöåkning. Och för att köra lösnöåkning så måste man ha en skoter. Skillnaden mellan min skoter och en vanlig skoter är att den här har lite längre matta och den har en smalare framvagn bland annat för att det ska bli lättare att manövrera mellan träden. Det roligaste med lösnöåkning för mig det är att ta ut en riktning och sen bara åka och möta hindren om de kommer. Det svåra med lösnöåkningen är väl att manövrera skotern i alla terränger, men det är också det som är det roliga att lära sig. I lösnöåkning så är inte hastigheten det viktigaste utan det är kraften för att kunna ta sig fram. Och för att köra lösnö så är det inte superviktigt att vara stark utan det är mycket tekniskt. Sen så kan det vara bra att ha lite kondition så att man orkar köra en hel dag. Men fokus ligger absolut inte på styrka. De bästa minnena från friåkningen det är ju typ när man har sån mäktig natur runt om sig liksom. Och bara kan åka vidare och hitta nya ställen. Något som är kul är ju att på senare tid så har det ju blivit mer och mer tjejer som är ute och kör lösnöåkning. Så att det är kul att se.